Nyårsmeditation. Sitt eller lägg dig bekvämt till rätta. Blunda och slappna av i ditt ansikte. Fokusera på din andning. Andas in och ut genom näsan med stängd mun. Och låt inandningen expandera inom dig. För att sen hjälpa till att pressa ut luften när du andas ut. Känn att magen drar sig lite lätt bakåt, inåt. Och varje gång du andas in så släpper du efter och låter syret flöda inåt. Och aktiverar din kraft i utandningen. Sträva efter att göra din inandning lika lång som din utandning. Lugna, djupa andetag som sakta för dig mera till ro. Skapa mera närvaro i den här stunden. Och just nu behöver du inte göra någonting annat än att bara vila dig i djupet inom dig själv. Låt dina andetag få dig att landa, vila, slappna av, här och nu. Låt varje andetag vara som en liten inre dans inom dig, där inandningen och utandningen möts i en mjuk, stillsam rörelse. Tänk att du andas in din harmoni och andas ut all oro och stress. Andas in ny energi. Andas ut all trötthet. Fortsätt att andas lugnt och vila dig. Man brukar säga att varje ny dag är ett nytt liv i ditt liv. På så sätt kan man säga att varje dag är en nyårsdag och varje kväll en nyårsafton. I en medveten tanke, i en medveten närvaro, så finns det bara här och nu. Just nu. Så låt varje ny dag och varje liten stund av ditt liv vara en härlig ny start. En ny möjlighet för dig att frigöra dig från begränsningar, tankar som inte gör dig gott, blockeringar och istället frigöra och framhäva den fantastiska person som du är. Optimera dig själv. Ge dig tillträde till ditt eget liv. Och tillåt dig själv att sätta dig själv i främsta rummet. Prioritera din hälsa, din tid, din harmoni, din wellness. Låt varje dag ge dig själv ett möte med den personen precis så som du är menad att vara. Varje år fyller dig med minnen, tankar, känslor, upplevelser. Tillåt dig att skapa en liten reflektion över året som har gått. Dagarna du upplevt. Sätt dig gärna ner och skriv ett nyårsbrev till dig själv. Samla året. Memorera det som har varit viktigt och värdefullt. De saker som du har upplevt att det här har jag gjort riktigt bra i år.
Låt brevet fylla dig med reflektioner, tankar, funderingar. Och tacka det här året för vad det har inneburit för dig. Det som har varit svårt har lärt dig, gett dig nya insikter. Det som har varit lätt har fått dig att njuta. Och ta med dig härifrån och framåt dina tankar inför ett nytt år. Vad vill du uppleva det här nya året? Vad vill du skapa? Vem vill du vara i ditt eget liv? Låt nyårsbrevet nu handla om det nya året, dina mål, visioner, dina drömmar. Manifestera minst 5 värdeord som det här nya året ska vibrera för i ditt inre. Kanske är det kraft, mod, bättre hälsa, kärlekens år, det kreativa. Kanske blir det inte bara 5 värdeord, kanske blir det många flera. Avsluta ditt nyårsbrev och lägg det i ett vackert kuvert. Ha med dig brevet in i det nya året. Och när det är dags för nästa nyår, öppnar du brevet, läser vad du skrev till dig själv vid det förra årets avslutning och reflekterar där i nästa brev kring hur det blev. Vad som hände, så att du kan skapa din egen historia att titta tillbaka på, fundera och reflektera. Så att du kan vara din egen bästa vän, härifrån nu, alltid och framåt. Så andas in det nya året som nu stundar. Och andas ut det gamla året och låt det gå till ro. Andas in och ring in det nya året. Andas ut och låt det gamla gå till ro. Andas in ditt hopp, dina tro, dina visioner. Andas ut och känn tacksamhet för det du har gjort och gett dig själv det gamla året. Du står här och nu inför en ny början. Nya möjligheter. Nya krafter. Lyft din blick mot stjärnorna. Evigheten. Se fyrverkerier. Färger. Och fira dig själv. Och fira att här och nu lever du i denna livstid. I det här livet. Tillåt dig själv att göra det absolut bästa med den tiden du har, här och nu. Jag önskar dig ett gott slut på det som har varit och ett gott, nytt och fantastiskt år. Kom ihåg, varje dag är ett nytt liv i ditt liv. Lev väl, lev balanserat, lev. Här och nu. Gott nytt år. Namaste.